What up guys? Idag ska vi ströga lite. Ja. Mitt framdrev flög över av igår, så jag hoppas inte att det händer igen. Kolla vad fint. Om det händer igen så har vi stora problem. Ska vi tanka där eller? Ja, så är det gjort. Den är fortfarande cold. Kolla vad fint det är. Very beautiful. Very beautiful. Very beautiful. Hittar inte neutron. Oj. Den går så jävla konstigt. Oj. Jag ser ingen med GoPro än ju. Now we calm down here. Now we calm down. Yeah. Okay, we're going Växellådan. Man måste köra 70 här. Annars har vi några sura. Ja, nästan såhär, mitt framdrev flög av igår. När jag laddade runt lite på kvällen. Det var lite läskigt. Så det kan nämna att det gör det igen. Men det hoppas jag inte. Men det blir ju ändå bra content liksom. Så ja. Inte moppe-kid. Fan vad fint det är idag. Jävlar alltså. Det är very nice. Very good, very nice. Wow. This is very beautiful. Fort han kör framför mig.
What the hell? Jag ska inte blinka. Det här är en annan känsla alltså. Men den går fortfarande rätt alltså. Ska inte ljuga. Nu är det 50. Alltså jävlar vad det skiner fint. It's so beautiful. Yeah, so beautiful it is. Hoppas ni har bra vinkel. Jag ska vinkla ner lite grann så. Kolla bara. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Alltså jag vet inte vart jag ska, alltså helt ärligt. Men jag kör runt lite, kolla på den där vackra solnedgången. Det är så jävla fint. Hallå Gunilla. Alltså jag måste svänga vänster, alltså jag måste åka mot strömmen alltså. Eller mot det fina ljuset. Vi gör så, vi åker mot det fina ljuset. Go towards the nice house. I'm going to the grip to my place. Ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na-na. Alltså det är riktigt getto här alltså. I'm sorry guys, I'm sorry. Kolla på den här solnedgången. Alltså något känns löjligt med den femman alltså. Det känns som att något kommer springa snart, så vi tar det lite försiktigt. Vi svänger höger här. Blang, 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 blang. Wow. Jag behöver inte köra på mig.
Alltså jag tror jag behöver fixa att jag får mer luft eller något. För den går fan konstigt nu alltså. It's going fucking weird. Hello doggy. Kolla hur fint det är. Alltså jag nog följer efter den bilen. Alltså jag känner det blodet idag. Ska du svänga här? Det var lurt. Sväng då. Vi kan dra ner till vattnet kan vi göra. Down to the water. How good tomgång does the motor have? Not good I think. Jag vågar inte chansa på det fan. Kan jag få köra? Snälla. Snälla kan jag få köra? Snälla. Snälla kan jag få köra nu? Snälla. Snälla kan jag få köra nu? Den går alldeles för fett just så det känner jag i alla fall. Den börjar mjälla more. Vi får höja airen sen. Men alltså snälla, jag vill inte stå här i en kvart. Så att du ska tomgången till bara. Och den är så liksom. Nej, något är lurt. Ja. To be continued. Där är bort. Bop, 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 bop. Nej men på riktigt alltså. Jag har inte tid för det här. Nu tänker jag köra. Haha, jag gjorde en fävling. I did a fävling. Åh jävlar vad fint det. I need to go here. How the fuck do I come out on the pier here? I know how to come out on the pier. I'm driving slowly, I promise, I'm driving slowly. I'm driving slowly. Oh my god. This is beautiful. This is very beautiful. Här blir det TikTok i alla fall. Okej, nu är sanningsögonblick. Har han inte tomgång? Nej, han hade inte ens lite tomgång. Oh my god. This is beautiful. Very beautiful. Alltså ibland så kan ju livet vara gött och ingen jag fan låg jag i växel. Vilket håll vi kör? Rätt kör vi. Då var du inte bossa ner här, tack. This is very beautiful, very beautiful. Här ska man sitta och ta ett andetag. Tänk om den bara ramlar ner först. Thumbnail. Det är ganska fint alltså.
med det sagt så är det allt för denna video. Vi ses i nästa. Hej då! Ja, I'm back. På vägen hem så hände det en sak här om ni inte ser det. Så ja, det var ju mycket bra sådär. Men glöm inte att subscribe och likea så jag kan ha råd med en ny växellåda. Så, kukfitt. Slim shady, but I'm too thick. Pulling up on one wheel, angle like a spaceship. Aiming for the moon with the bikes and my crew, yeah. Passing up my number on the go to the fans and the goons. Spit some bars, make a pen.